vi är James Bond i seriöst syfte. Hej på er, kära vänner, bästa prenumeranter. Först och främst så vill jag bara säga till er troll, fuck off. Jag menar det, fuck off. Lägg av! Lägg av att hålla på och skicka massa spam och skit mot mig! Är ni helt jävla dumma i huvudet på riktigt eller? Du, om det är någon som förtjänar magmys så är det fanne med jag. Den där långhåriga idioten, han är ju bara psykopat och dum i huvudet på riktigt alltså. Han snor mina verk. Påstår sig att jag skulle ha snott hans live. Jag är faktiskt den riktiga Mikael. Du, jag har kämpat i 20 års tid. Är det någon som förtjänar magmys är jag. Ingen förtjänar magmyset mer än jag. Och kan ni erbjuda andra så kan ni erbjuda mig. Alltså ni är verkligen dumma i huvudet på riktigt. Ni har inget liv. Är det någon som förtjänar det här magmyset så är det fan i mig jag. Och kan ni erbjuda andra killar så kan ni även erbjuda mig. Alltså, varför får jag all jävla fake och sånt på mig för? Ni har sett mig på från Michael Knight-kontot. Ni har sett mig live ända sedan... ända sedan, vad är det, några år tillbaka. Ni har sett mig som ni ser mig just nu. Alltså det här är liksom... Alltså så länge ni håller på så här så tänker inte jag göra någon jävla challenge inte om att sluta livesända på YouTube. Det går inte jag med på. Fuck off, lägg av nu. Tänk om jag skulle anmäla det här till trolljägarna. De skulle hitta massor med sagtyg från er och hitta er IP-adress och allting. Alltså, det är ni som åker dit på det. Tja, jag använder inte Michael Knight. Han berättade vad jag hade. Han var inte bra. Inte alls. Och det är väl tjejer alltså. Alltså, den här tjejer tänker för fan innan ni säger någonting. Alltså, han vill verkligen det här. Alltså, nej. Skärp er för fan, va? Åh, herregud. Ja, vad mer kan jag säga? Jo. Ni kan även kolla in en låt som jag har gjort på YouTube som heter Tjejer ger, tjejer tar. Den här delen med Mike Knight har gått för att han tycker om han ser mycket. Men jag har även gjort fler låtar som jag kan lyssna på. Så tjejer, tänk er för innan ni säger någonting. Ni kan inte vara på säga saker fast ni inte menar. Ni ska mena när jag kommer ihåg tjejer, ni ska mena. Han vill inte visa sina känslor direkt, men han är jävligt ledsen inombords. Och det här ska han leva med. Alltså, nej. Men, jag förstår inte. Alltså, Michael, han bad mig hjälpa. Han kan inte ha hjälp från andra personer, men just med mig, jag är väldigt bra. Så skärp er tjejer, skärp er för tusan. Snälla, skärp er. Hej! Jo, så här. Jag har skapat en ny taktik. Jag har skapat
Dels har jag skapat ett fyra paket som man kan välja på. Den ena är nybörjarpaketet. Sen har jag skapat en som kallas för två, andra paketet, det vill säga volym 2. Den innehåller lite gott och blandat. Sen har jag valt ett som heter extrema paketet. Och sen fyra, den heter minipaketet. Jag har upptäckt att jag blir bara avbruten av någon annan att få göra min magmystävling. Och det känns inte roligt. När det gäller själva triaden, jag har gjort en triad en gång förut och jag kan visa hur det går till. Vi tar det direkt. Så, hej och välkommen. Dags att göra triaden. Här har vi ett block. Här har vi en penna. Penna, penna, penna. Det måste man ha för att kunna skriva. Trycker i. Så. Nu ska vi se. Skriv så här på blocket. Och här kan du skriva hur många gånger. Därefter skriver du namn. Så, nu skriver jag mitt eget namn här. Namn-Mikael. Och så skriver man givetvis ditt efternamn här. Efter där så skriver du dagens datum. Datum. Där och där skriver du 19, 11, 11. Så. Det här är alltså triaden. Det här är ett bevis på att jag är jag. Ditt eget namn ska stå här. Datum vill jag ha. Och så ska det stå en rubrik här uppe. Vad du vill. Här kan du också skriva antal gånger. Så ska du skicka e-mail till mig. Och jag tror att väldigt många har den. Ni som inte gör den här triaden är fake. Okej. Och ni ska alltså, ni måste alltså ta en bild med den här. Som ungefär som ni ser mig just nu. Den här tävlingen kommer att pågå ända fram till mitten utav februari, det vill säga Alla hjärtans dag. Och det är inte meningen med att ni ska hålla på och kränka och mobba och allt dumheter mot mig. Jag blir riktigt förbannad. Så jag hoppas att ni blev rädda. Ni håller inte på det här viset och ska försöka förstöra för andra. Men så länge ni håller på så här mot mig, då fortsätter jag att livesända. Då går inte jag med på någon sån här nyårslöfte att sluta livesända på YouTube. Jag går inte med på det. Fortsätter ni att hålla på så här mot mig, då får ni snart med trolljägaren och polisen att göra. Fattar mig! We'll be right back.
göra business, liten sak. Jag vill gå ner spagat. Du har så snygga naglar, inget som jag beklagar. Jag kan inte få nog av dig, kan du få nog av mig. Jag länge, länge tänkt på dig, har du tänkt på mig? Jag kan inte få nog av dig, kan du få nog av mig. Jag länge, länge tänkt på dig, har du tänkt på mig? Försök att bättra mig, som du ser så går det ej. Jag försökt att göra allt, men det är så himla kallt. Försöka kan man göra, jag gråter varenda kväll. Jag har gjort allt jag kan och försökt att vara snäll. Jag kan inte få nog av dig, kan du få nog av mig. Jag länge, länge tänkt på dig, har du tänkt på mig? Jag kan inte få nog av dig, kan du få nog av mig. Jag länge, länge tänkt på dig, har du tänkt på mig? Glömma bort det gamla mellan oss. För jag orkar inte tänka, jag orkar inte slåss. Jag vill att du ska veta om de känslor som jag har, att allt som jag tänker på är att du ska vara kvar. Jag kan inte få nog av dig, kan du få nog av mig? Jag länge, länge tänkt på dig, har du tänkt på mig? Få nog av dig, kan du få nog av mig? Jag länge, länge tänkt på dig, har du tänkt på mig? Jag kan inte få nog av dig, kan du få nog av mig? Jag länge, länge tänkt på dig, har du tänkt på mig? Jag kan inte få nog av dig, kan du få nog av mig?